Hallå, välkommen tillbaka till Skrotgården och Lelles fula lagningsstation här. Han håller på att laga en spis med kretskort. Det brinner, det är julafton, det snöar inte precis här just nu för att det är ute i öknen. Men, om vi tittar här så är det vinterfest, och det gillar Lelle. För att nu ska vi dekorera, och vi ska ha festlig stämning, och vi ska öppna presenter, och vi ska ha storslagen måltid, och hitta kung Bore ska vi göra. Vi har ju sett kung Bore någon gång, vi har ju typ bjudit med han till något ställe. Så vad är väl inte bättre än att spendera sin julafton, eller förlåt, vinterfest, med nära och kära. Och då menar jag självklart hemma hos familjen Spök. Och då kan vi åka med Sverker Bore tydligen. Scooby och Gizmo... Nej, Vilma får inte följa med. Hon är för ful. Härliga tider! Det snöar på självaste julafton, eller förlåt, vinterfesten. Vad har hänt med dig då? Nej, men du är ju sjuk. Och du satt och sket. Okej, den här plockar vi upp. Vi lägger den i inventoriet här. Men nu gick du i den. Du skulle ju plocka upp den, eller? Ja, kleta bajs i snön där. Nej, vi sticker in. God jul allihopa, här kommer Lelle. Vart har vi kung Bore då? Han ska ju vara här någonstans. Han följde med, han och kattpojken skulle ju honka på här. Han kanske kommer sen. Ska vi gå upp och sno någonting? Typ pianot. Det är ändå självaste julafton då. Eller förlåt, vinterfest. Här kommer han, buskorven Lelle. Ska han lyckas sno pianot? Oh yeah! Tänk vad många pianon du har i fickan. Du får plats med så många. Okej, okay, Gizmo dog. Mår du bra? Hallå? Nu ska vi ta en bild här på Gizmo. Det här blir bra va? Så. Du är så skabb, Gizmo. Du är så äcklig. Och så är du blöt. Varför är du blöt? Har du pissat på dig? Man skulle kunna tro att du är sjuk. Har du ätit snor? Ja, vad duktig du är. Kaninrövens heliga dag börjar imorgon. Det är inte alls en helgdag som jag kom på själv. Den här finns inbyggd i spelet. Men idag ska vi bara ha en trevlig julafton. Eller vad man säger. Man skulle dela ut presenter va? Öppna presenter. Vi ska ge en vinterfestpresent här till Bella. Men vad ska vi... Nej! Varsågod, här får du en! Husdjursbajs! Tack så mycket för bajsen, Lelle. Du var så snäll. Så. Ska vi ge en till present? En djungel av machete. Alltså, du kan få en bild på Gizmo. Här ska du få en present, Bella. Tack så mycket! Det är en bild på min hund. Det är allt vad jag önskat mig, säger Bella. Oj, hon verkar väldigt nöjd. Alltså, någon stinker här. Aha, det är hunden som stinker. Det är så här det ska vara på vintern. Kramas under täcket. En skällande hund. Vad ska du... Ska du under sängen nu? Du fick... Jaha? Du kom ut på andra sidan. Vad håller du på? Vad gör du? Ska du under igen? Och så försvinner du bara. Åh, Gizmo. Du är en fantastisk hund på alla sätt och vis. Men du är rätt störd i huvudet. Du är sjuk, du får väl gå till doktorn. Jag vill inte göra det på självaste julafton! Okej, ta med till veterinärkliniken och vi får fixa det här. Skriv in för sterilisering och kastrering. Nästan så ska jag göra det. Och det är frysande kallt, Lelle. Tycker inte om det här, du får komma in i värmen. Gizmo von Schertz. Sjukdom. Extrem fulhet. Alldeles för sned skärt. Ja, då är det dags för Gizmo att bli undersökt här. Ska vi se vad som är fel på henne. Men jag gissar på att det är det gamla vanliga. Gizmo har hoppat in i en buske, blivit biten av en ekorre och fått rabies. Då ska vi se vad som är fel på den här fula jäkeln då. Jaha, alldeles för stora öron. Ja. Va? En hund här inne? Vad är det här? Okej, okay, det är en husdjursundersökning här. Det verkar som att Gizmo har drabbats av ekorrkraftsfeber. Det var ju det jag sa. Det är ju skabb liksom. Ekorrskabbsfeber. Vilken behandling ska vi använda? Jag är rik, vi tar kostsam behandling. Gizmo, gör inte om det här. Hoppa inte in i fler buskar nu. Du har förstört julafton. Ja, du är inte särskilt smart. Men du har en ganska gullig rumpa. Ja, men vi kan väl åka hem till dem igen. Och så kan vi bada dem typ ifall man har badkar hemma hos dem. Eller så åker vi hem till någon annan. Vi kan åka hem till någon random bara. Och fira jul någonstans. Och så tar vi med oss Scooby och Gizmo, men inte Vilma. Och så Sverker Bore och kattpojken. Det blir bra. Ja, nu är vi hemma hos Pancakes här, så vi får väl bjuda in oss själva.
Går det att knacka på dörren eller är det bara gå in? Det är dags för ett bad med lille Gizmo. Som har skinker stora som Jupiter. Och Lelle behöver också ett bad, säger jag. Han stinker också. Jag hade ju klickat på att du skulle bada dina husdjur. Du kan ju bada själv. Du är ju jätteskitig och smutsig. Vad skulle du göra för någonting? Jaha! Det fanns korv här ute i kylan. Ta! Och nej, vad fan slåss ju med en kung Bore! Det flyger presenter överallt här. Och vem vann då? Jag tror Lelle vann. Jaså? Det är dags för dig att ta en dusch, Lelle. Sova i badkaret, det är rätt skönt där, va? Vad vill du då? Är det så ful så vi måste censurera ditt ansikte? Vad händer här nu då? Varför går... Du kan ju inte komma in och skrika på Lelle, han tar ju bara ett bad. Han blir, vill ju bli ren. Så vi lägger oss här. Och så sover vi skönt hela natten. Och nu har Bobban märkt att Lelle ligger i sängen. Vad gör du i min säng, säger han? Det här är opassande. Nej, vinterfest är slut. Han fick ju många av de saker han ville göra, men inte alla. Nästa år hoppas han kunna hinna med ännu mer. Men imorgon så har vi ju faktiskt den här dagen, kanindrövens heliga dag. Och det ser jag fram emot, det kommer bli bra. Så om vi bara typ går hem och sussar lite. Vakna, Lelle. Idag är det kaninrövens heliga dag. Inte rar. Idag ska vi träffa blomsterkaninen. Vi ska busa, vi ska skjuta raketer. Oj, ja, kul. Och sen ska, är det romantisk stämning också. Plus det är äggjakt. Färgglatt målade ägg ligger gömda runt om i trädgården. Du måste hitta alla! Klicka på föremål i världen och väl leta efter ägg för att delta. Nice! Så vi kan klicka på vad som helst då, eller? Här, till exempel. I en kaktus kanske det finns ägg. Så om du ska inte sova nu, Lelle, så ska vi gå upp. För nu är klockan 6:30. Du har sovit i 3 timmar nu, så det är lugnt. Hittar du ägg? Ja, den är kryssad i alla fall, va? Här har vi ett ägg! Titta, dekorationsägg! Nice! Kan vi typ... Ja, vi kan sätta ut den här. Får stå där. Det blir jättebra. Jo, det har ju regnat så att alla grejer är ju trasiga här igen i Lelles skrotgård. Men det känns som att det är skitsamma för att gå bara sönder hela tiden. Och här står Lelle håller på med sin favoritgrej. En lerklump som man kan forma till alla sorters djur och varelser. Nej, men fan, nu har Gizmo rymt. Hon kommer tillbaka så småningom och lägger upp en efterlysning via dator eller telefon kan hon bli hittad snabbare. Alltså, jag är så trött på att hon försvinner hela tiden. Får ta fram telefonen då och så lägga upp meddel om försvunnet husdjur. Det drygaste är att Lelle blir så jävla ledsen när hon försvinner. Fast han egentligen inte bryr sig ett skit. Hallå, är någon hemma? Ja, just det, han står här ute. Men det är ändå fyrverkeri-grej här. Gå till samma Kinos festivalstånd, köp fyrverkeri och tänd på dem för att delta. I och för sig, vi skulle kunna dra dit och köpa på oss massa fyrverkerier för det börjar ta slut i Lelles fickor. Så vi åker till San Michuno, eller konstkvarteren kanske, eller kryddmarknaden. Jag hittade ett bord här där de säljer konstiga grejer och då såg jag en sån här, en vododocka som man kan köpa. Vi ska se vad det är för någonting. Jag vill köpa en vododocka, tack! Nu är jag jättetrött och ska sova tydligen. Sen vet jag inte vad man gör med den här, men det stod att den var oknuten. Bind den här dockan till en sim med hjälp av magi så kan du styra simmens känslor. Asså! Okej, då måste man styras med personer som är i samma värld, helt enkelt. Så vi sparar den tills vi är i någon värld där vi vill styra folk. Men här fanns det ingen pang-pang-festival, så vi sticker vidare till nästa. Nej, det var inte här heller. Det finns ingen fyrverkeripjäser någonstans. Men när vi ändå är här, Lelle, varför inte passa på att sjunga lite karaoke? Ursäkta mig, jag ska bara sjunga en till här. Låt mig presentera Kung Bore och Lelle! Ja, det var mycket bra, mycket bra. Nubu kelka kwavu Ranji yu fla flar es ni ba voi
sleeples are. Nej, vej pukenor. Rant ljuslappar. Sip favuse. Bäst iba vår. Ja, det var bra. Bravo, nu är ni bästa vänner. Det tycker jag vi firar lite. Tänd på det här! Tänd på det här! Och du fortsätter som att ingenting har hänt. Så vi inte fått köpa fyrverkerier, vi har liksom inte gjort någonting vettigt i stan förutom att sjunga karaoke med tomten. Eller Kung Bore heter han ju. Vi har lite tid kvar här faktiskt. Vi skulle kunna få en liten romantisk stämning. Jag ska bara byta plats här så att... Tjena, det var min drink här va? Eller? Jag tar den här och dricker upp den också. Ska du ställa dig bakom baren nu hade du tänkt? Ska båda stå här bakom baren? Åh jäklar, vad händer nu? Varför var han örfila för? Det är för mycket ljud där inne så Lelle går ut hit istället. Men varför är det så mycket ljud här då? Det händer galna grejer i ruinerna. Nej Bob! Här får du en ros. Det var romantiskt. De är flörtiga båda två. Don't mind me, jag ska bara placera ut lite fyrverkeri här och tända på skiten. Tänt på det här! Sådär ja! Åh vad fint det blev! Det gillar han. Bra Lelle. Äntligen har du smält av ett fyrverkeri där du inte bränner upp hela skiten. Där du inte bränner upp hus och mördar folk. Vi avslutar dagen med lite karaoke! Tack för att ni kollat på Skrotgården! Återkom gärna nästa måndag då vi fortsätter med Lelle och hans dumma upptåg. Återkom gärna imorgon då det händer något helt annat på min kanal. Ja, ha det bra. Hejdå!